Här befann jag mig ute på Buahalvön. Det är oktober månad 2018. Men i den här filmen är det filmscener från fyra promenader mellan april till oktober 2018. Jag var här för att utforska den mycket vackra naturen och de trevliga vandringslederna som är tre till antalet. En gul, en blå och en röd. Här ska jag nu ge tips på hur man kan gå en fin rundvandring som inkluderar hela eller stora delar av alla tre lederna. Och förslag på stigar för att binda ihop vandringslederna. Och så avslutar man med gul led åt något håll. Men man måste naturligtvis få med sig fyren. Startar man med den så kan man sedan komma in på gul led här. Ja, här är en stilstudie hur det ser ut om man startar med att följa gul led rakt ner mot vattnet. Men oftast var jag ute och besökte Kroksta fyr först. Och så här såg det ut när jag kom tillbaka ifrån den. Vid den här bänken svänger man höger in på stigen som leder ner till vattnet. Strax hitom den stora stenen där framme leder en stig över till den gula leden. Eller ja, stig och stig. Det är en hel del knatande på berg också. Men nu var jag i alla fall inne på den gula leden. Titta, där dök far upp också. Han var med mig på en av promenaderna. Här fortsatte vi nu in på blå led. Som ni säkert kommer märka på många scener så blåste det allt som oftast här nere. Därför jassar kameran lite grann ibland. Här ser ni klipporna i kvällssolen. Jag kommer att promenera här morgon, middag, kväll. Ja, faktiskt även natt, men då filmade jag inget. När man kommer ut på den här traktorstigen är det dags att lämna blå led och fortsätta röd led tillbaka ner mot vattnet och ut emot Skomakarnäsan. Röd led är en riktig höjdare. Led är bitvis lite knixig och är mycket trevlig. Men mina byxor fick sätta livhanken till. Jag var lite orolig för den här scenen för byxorna sprack nästan ända ner till knävecken. Men titta, min svarta tröja fick fungera som insynsskydd bakifrån. Här kom jag fram till villaområdet. Och här upphör röd led. Nu blir det till att följa omarkerade stigar, så som jag har markerat med lila på kartan, förbi vindskyddet och Kroksmosse och ut på gul led.
Ja, som ni ser, här befann jag mig på gul led och var på väg ner emot havet. Jag hade valt att följa den västra stigen och befann mig ungefär här. Det här är en helt underbar vandring på mycket trevliga vandringsleder och stigar. Sträckan blir runt 4-4,5 kilometer någonstans där, gissar jag på. Lite beroende på hur man väljer att gå i början och i slutet. Och man kan ju avsluta med att gå ut i fyren, eller slappa på klipporna, bada, fiska, krabbor. Nej, nu avslutar jag den här filmen.